den svenske Hollywood-fruen Anna Anka. Good evening, kom i prisen, jag heter Anna Anka och jag är här för att Hollywood regissera kom i prisen lite. Och jag tittade på era kändisarna på den röda mattan och det såg jag ut som en navkö. Ja, och det är väl det det är, va? För när man är kändis i Norge så är man med lika mycket i en navkö som på den röda mattan. Ja, men kom ihåg det att ni måste byta anträck mellan köarna, va? Ja, titta, det där är inte bra, va? Nej. Och ni borde gjort som jag, för jag har gett ut en bok. Ja. Och den heter Hur man avsugar sig in i mannens hjärta. Man kan faktiskt suga så hårt att hjärtat kommer ut. Ja. Och det har jag gjort på Per Enkel. Och han har blivit helt hjärtlös, va? Ja. Men jag tittar lite på kändisarna och ni är så tjocka. Ja. In Hollywood it's forbidden att vara så tjock. Man får inte gå ut. Nej. Så ni borde läsa min nya kukbok. Ja. Ja. Som heter Inte äta. Nej, med bara blanka sidor. Och funkar inte den så kan du läsa min uppföljare som heter Ja men snälla tjockis, ät inte då. Hur kan hon vara så slem, va? Men det är för det att jag simmade från Hollywood till Norge. För jag älskar att träna. Kolla den tight ass här, va? Så tight ass har inte de nominerade, nej, som är.